Hej och välkommen till dagens video. Idag så tänkte jag att vi skulle köra ett morgonyoga flow för att få lite mer energi tillsammans. Börja med att sätta ner på din yogamatta med korslagda ben i skräddarens position. Andas och landa. Försök att andas in och ut igenom näsan. Känn av din kropp. Andas in, sträck upp händerna och låt handflatorna mötas. Andas ut, sätt ner höger hand på höger sida om kroppen. Sträck vänster hand ovanför huvudet i en sidstretch. Du kan antingen komma ner på armbågen eller vara uppe på handen. Andas in, sätt ner vänster hand i mattan. Andas ut och för höger hand upp över huvudet. Böj dig åt vänster. Andas in. Höger hand i mattan, vänster hand upp. Andas ut. Andas in. Vänster hand i mattan, höger hand upp. Andas ut. Kom tillbaka till mitten. Skaka ut kroppen lite. Och kom sedan och ställ dig på din yogamatta. Andas in, sträck upp händerna mot himlen och låt handflatorna mötas. Andas ut, händerna ner i mattan i en stående framåtfällning. Trampa ut benen lite. Känn hur du stretchar på baksidan om benen. Andas in, händerna på smalbenen, halvstående framåtfällning. Andas ut, stående framåtfällning. Andas in, kliv tillbaka till plankan. Gunga lite fram och tillbaka. Känn hur du hittar ditt läge. Testa kanske att lyfta höger hand och se om du fortfarande har balansen. Testa sedan med vänster hand. Testa nu att lyfta höger fot och se om du fortfarande har balans. Testa lyfta vänster fot. Har du balansen? Testa nu att lyfta vänster fot och höger hand. Kan du fortfarande hålla balansen? Andra sidan. Höger fot. Vänster hand. Hur går det med balansen? Andas in. Andas ut ner genom en fyrkittig stavposition hela vägen ner till mattan. Sätt händerna lite på utkanten av yogamattan. Andas in, upp en kobra. Andas ut ner i mattan. Andas in, upp en kobra. Andas ut ner i mattan. Andas in, upp en kobra. Andas ut ner i mattan. Andas in, stopp under tårna. Uppåtgående hund. Andas ut, ta dig tillbaka till en nedåtgående hund, trampa ut. Upp på tå eller hälarna ner i mattan, det bestämmer du. Andas. Börja sakta gå lite med fötterna framåt. Gå sedan lite med fötterna bakåt. Känn efter hur det känns i din rygg och i din kropp.
andas in, kliv fram med fötterna och ta dig upp i en halvstående framåtfällning. Andas ut stående framåtfällning. Andas in henne upp mot himlen och låt dem mötas i en uppåtriktad hälsning. Andas ut bergets position. Andas in, sträck upp henne och sätt dig tillbaka i stolens position. Antingen kan du ha händerna ihop eller en bit isär ifrån varandra. Förblicken uppåt. Testa lyfta lite på höger fot och se ifall du kan balansera. Testa sen och lyfta lite på vänster fot och se ifall du kan balansera. Testa gå upp på båda tårna och se ifall du kan få upp hälarna från mattan och fortfarande hålla balansen. Sträck nu bak händerna bakom dig, för blicken framåt. Håll balansen. Andas ut ner i en stående framåtfällning. Andas in halvstående framåtfällning. Andas ut ner i en stående framåtfällning. Andas in, kom tillbaka till plankan. Andas. Andas ut fyrsidig stavposition. Andas in upp en uppåtgående hund eller kobra. Andas ut nedåtgående hund. Andas in, kliv fram med höger ben och upp i krigare 1. Du kan antingen ha handflatorna ihop mot varandra eller en bit ifrån varandra. Se till att höften är vinklad rakt framåt. Andas ut, öppna upp i krigare 2. Se till att inte höger knä tippar åt någon sida. Höften ska vara mot långsidan. Andas in, fredlig krigare. Vänster hand ner på vänster ben, höger hand uppåt. Andas ut, ner med höger hand i mattan, upp med vänster hand upp mot himlen och sträck ut höger ben i triangels position. Andas in. Andas ut, kliv tillbaka till plankan och ner igenom en fyrsidig stavposition. Andas in, uppåtgående hund eller kobra. Andas ut, nedåtgående hund. Vi kör andra sidan. Andas in, kliv fram med vänster fot och upp i krigare 1. Tänk på att höften är rakt framåt. Gör din variation med händerna. För gärna blicken uppåt om det går bra med balansen. Andas ut, öppna upp i krigare 2. Tänk på att knät har en bra linje. Andas in, fredlig krigare, höger hand ner längs med höger ben, vänster hand upp mot himlen. Andas ut, sträck ut vänster ben, ner med vänster hand i mattan, höger hand upp mot himlen i triangelns position. Om du inte får ner handen i mattan så kan du ha den längre upp på vänster ben. Eller bara nudda med fingertopparna i mattan. Andas in. Andas ut tillbaka till plankan. Och ner genom en fyrsidig stavposition. Andas in. Uppåtgående hund eller kobra, ditt val. Andas ut, nedåtgående hund. Trampa ut. Andas. Andas in, kliv eller hoppa framåt och upp i en halvstående framåtfällning. Andas ut, stående framåtfällning. Andas in, sätt dig tillbaka i stolens position.
handflatorna ihop eller en bit isär. För gärna blicken uppåt om du klarar av det med balansen. Testa kanske att gå upp på tå. Händerna bakom dig, känn hur det känns. Andas ut, börja sakta sätta dig ner. Fortsätt balansera på fötterna om du kan det. Om det är svårt så kan du ha händerna i din yogamatta. Luta dig sen tillbaka och kom upp i båtens position. Böjda eller raka ben, armarna längs med kroppen eller upp längs öronen. Det väljer du själv, att ta din variation av båten. Andas ut, börja sakta lägga dig ner och kom ner till dödmansposition. Fötterna kan tippa utåt mot sidan. Handflatorna uppåt, händerna en bit ifrån kroppen. Känn hur du slappnar av i hela kroppen. Andas. Bra jobbat. Försök att bara ta en stund för dig själv. Koppla av. Du kan antingen ligga kvar här eller krama om benen lite och vicka från sida till sida och sen ta dig upp och sätta dig i skräddarens position på det sättet som passar dig. Vi avslutar tillsammans. Andas in, sträck upp händerna och låt handflatorna mötas. Andas ut, för dem till pannan. Försök att bara tänka lätta, ljus och kärleksfulla tankar. Till hjärtat, försök att bara känna lätta, ljus och kärleksfulla känslor. Och till munnen, försök att bara tala lätta, ljus och kärleksfulla ord. Namaste. Och tack för att du ville yoga med mig. Och jag hoppas att ni gillade den här videon. Lämna gärna då en tumme upp eller en kommentar. Och prenumerera på kanalen för att inte missa nästa video. Tack igen för att du har tittat.